Hur var så känslan att det så standa för fotorna som fjällen som titta har varit till fyra gånger i natur och titta var vant för att det är från ontan. Och nu skulle det stä. Vad för känsla hör man ta? Det var första för att det huxa jag nu färg. Jag vet det kommer ju på andra topp. Vi alla hinner fyra dagar när jag gick runt och huxa. Alltså vi ska färra på andra toppen här och vi ska stryja och också med ner och här. Jag så tunn luft nu och det är så strävigt och det är så ointressant att så jag brukade fyra hela dagar på att ta så ordentligt vid här för jag finner det kan det vara som drive här. Det är som drivet här. Och det var också einfalt. Jag vet inte om du där är man folk, men det var tydligt högt och det ligger på här och jag vill på här. Det spekulerar inte nästa mer. Nu kan så centrum nata men hur ser det att vara ensam kvinna och i en feralej som annars bära till män? Ordentligt gott. Det kan bara anfast. Nu finns det något man först vanligtvis det är inte något nytt för mig men affärer så är det det var en utfordring i sig själv, en öliga god utfordring och det stod lite att vara samman på handamadan. Där snackar jag om utgör och om töl och hästen toppen som vi stannar nu han är alltså 100 meter längre än han som vi här som vi börjar i morgon och redan det var sammanbänkar statistiker och underligheter och jag tycker det är redan det går flint över mig själv. Och så är det stottler och stora personligheter allesammans. Så det var ordentligt gott. Så när jag syndromet är att du var synd bekymrad och runt att jag bosatte själva om att det heter nog skulle för gänga hötte tajta på samma mat helt då. Slett överhöver inte det här det är inte en farraud. Kanske var det där inte visste mer då, men det inspirerar mig ordentligt. Det förstår simpelthen att överhöver IVS och det förstår slett att IVS det nu var kommit så längt. Och det var ordentligt gott till att för det var det pura lokast och självande färd också kommer på andra toppen här alltså. Kan fejla där alltså. Så det var ordentligt gott. Det kan man bruka att ordentligt inspirera. Man kan säga bruka manfolk som inspiration helt säkert. Så här är en grejemoner och komfall som manfolk. I ötlen för den här ja. Det så unga för där alltså. Ta i till vår färden, ta frattest här hemma att ta vår folk 89. Och i Kylland att tid frattet här isen här som det var just någon förska milar. Hur var handkänslan? Hon var alltså vi hade inte vi vant och en hytte här var inte nätsamband och här var inte strömmar här var inte faktiskt. Här var bara vit och ja, och några coacher. Så man måste klättra på en topp för att få telefonsamband. Och det gjorde det så redan en dag, bara som ellers. Och då har jag så en mail ringt till konjan så här. Och spurte henne. Kan vi söta till det? Och inte finns samband med oss. Så redan kom efter och en kallade telefon och säger till att vi må bara vara klar över att det är inte peanuts så vidare för en hållt vi. Det är allvarliga saker och det är inte ofarligt. Och det var inte kärligt så jag vet vi fick inte samband vi och alla lyckas som eller alla tar hade överbust sina familjer om att det var okej och tyckte det var gjort så det var jävla kärligt inte vita. Hur ska jag ha det hemma? Så det blev öliga stilt en gång. Vi hade ju öll fick ordentligt också. Kanske säga att här som hade böd blev ordentligt friare än att gå alla så men jag gjorde det vi till också att ta kanske ska det styrt och lugga nej det också inte nej nu nämnde du att tryckten var läge och att jag gjorde det inte att till attraudikon men var det några händingar av någon som kanske och jag syndrar onalier eller extra upplevelser eller check allt som smorst. Ja, alltså man kan tycka sig till visst. Man går ut på inte det är en gletsjare. Så det är för om detta är ena gletsjare sprunka så har vi ett under öxer att jag kan fyra så vi kommer hålla vi kommer upp åter. Och att man alltid är på inte är så det ansikt. Och men man kan inte tycka sig mot lavinon. Och ödnaväckre och det är helt säkert ting man inte kan tycka sig mot det. Och ja, vi upplevde några av dem, ja.
tar vi får till natten och tar vi får ner Mont Blanc. Man får om natten. Man får alltid om natten till att det ska vara friskt för att man ska kunna bruka götten av skånen. Och helst kommer ner så tulliga som gör lite där solen kommer upp och glätjärna blev levande. Så vi får oss där klockan 22 om natten att det var bölamyrst. Det enaste man sa att det var såna här pannlampor, prickar av okkon och av hinnon som får oss där. Och det var bänt upp efter. Där finns det 2-3 timmar när det var nästan. Det var bänt upp efter. Så vi såg bara en sån länka slanke av ljósprickon. Och så tar vi tagit ginge i en. Och så kom en om man att det fick jag hade sjuk. Men vi gick upp natten. Och så tar vi tagit ginge en timme i Lockshore. Så hörde vi det. Eller bolter. Och vi visste att det var en lavina. Men vi såg inte. Så vi stod bara still. Och det hjärst upp i halsen. Och boja och inte steka i. Och så steka i det. Och så gick ötlen den här ljóslankan steka i. Och så gick så späckliga vi är. Då vi så sagt om det kan jag säga en 12 timmar sedan kom om man att få bo i till steg. Ta så vi då var hon var kommit några helt få meter från här så vi gick. Här steka.